Jag står här med Claes Winkvist, assisterande tränare i Borås J18. Förlust idag mot Kungälv IK och J18 i seriefinalen, men trots detta är ni vidare till SM-kvalet där ni förmodligen, som det ser ut nu, kommer möta Brynäs. Vi möter femman i Allsvenskan södra. Just nu ligger Brynäs där, men det är 3 eller 4 matcher kvar att spela i den serien. Och det är ganska... Det skiljer inte så många poäng mellan, tror jag, fjärde laget och ner till sjunde laget. Så att det finns 3-4 lag som det står emellan där. Vem vill ni helst möta då? Ja, jag har inte tänkt på det, men det är klart att ändå så känns det hade varit roligt att möta något, ett namnkunnigt lag. Alltså Brynäs hade varit jättekul, Leksand, jag menar Frölunda möter vi ofta ändå, så det hade varit roligare att möta ett lag som vi aldrig har mött förut. Om vi backar tillbaks till dagens match då, hur summerar du den matchen? Vi startar väldigt krampaktigt, det står mycket på spel. Förutsättningarna inför matchen är att vi behöver ta en poäng. Kungälv vet att de måste vinna på ordinarie tid och det är väldigt spänt i första perioden. Vi snackar i pausen och försöker avdramatisera det så gott vi kan. Och det ser mycket bättre. Jag tycker vi äger andra perioden. Sen tredje, vi har lite flyt och få in mål där och sen vänder du tillbaka igen då, för att då är det vi som ska jaga det helt plötsligt och det är väldigt svårt att spela när man är jagad så de fick in 4-4 och vi lyckades hålla stången ordinarie matchtid ut. Sen spelade det ingen som helst roll egentligen hur det gick, för då var vi klara. Hur stor är glädjen i laget just nu? Större än vad jag sett någon gång tidigare under mina 2 år i Borås i alla fall. Vad händer härnäst för er del? Vi tränar på som vanligt. Gör vi. Sen, jag tror att det är så här att nästa vecka, veckan som kommer här nu, då ska det avgöras i placeringarna i Allsvenskan södra. Så veckan ytterligare därefter, så jag tror att det är torsdag hemma för oss och sen så har det bättre sidade laget chansen att avgöra på sin hemmaplan lördag söndag. Så ser det ut. Men ni är på jakt och kommer gå till Södertälje, eller hur? Ja, alltså vi nu känner vi att vi har ingenting att förlora, nu ska vi överraska. De är duktiga killar, så vi kan. Vi har visat under hela säsongen här att vi kan spela jättebra. Tyvärr så har vi varit väldigt upp och ner. Det har varit en berg- och dalbana lite grann i våra prestationer. Men när vi presterar som bäst, då kan vi göra det riktigt bra. Så att jag tror faktiskt att vi kan överraska lite grann.